Tjenare! Idag är vi på Giftstugan i Borås. Alltså Knäktås heter det väl det här. Det är ett skidområde, mountainbike, löparspår, lite allt möjligt. Det finns ett grönvitt som är här. Tuffaste löputmaningen de har här. Vi tar och går den då. Grönvitt. Ja, men den blir nog fin. Grön och vitt. Annars om man vill åka rullskidor och sånt, då gör man det här på det här närområdet. Men vi ska iväg på andra. Skidspår har de också. 2, 3. Nej, det går ju inte. Ja, det blir spännande. Vi får se vad det här har att ge. Fint område. De har fotbollsmål, de har basketmål, de har lekplatser. De hade nog något slags... Hade de något utegym där uppe med? Ja, det vet jag fasen. Men de hade nog paddelbana också. Där uppe hade de nya paddelbanor också. Ja. Ja, här är full aktivitet på vintern. Det är massor av skidaktivitet här. Mm. Här kör de lite konstsnö och sånt också. Så att, ja, det blir nog bra det här. Vi får se vad det här ger. Här går vi häråt. Följer vi leden där. Har vi grön och vit skylt. Så, då har jag gått här 2 kilometer. Fantastisk väg att gå på. En riktigt fin skogsstig. Det började vara lite större, det var det lite skidspår. Så, men det här var kanon. Kan jag verkligen rekommendera hittills i alla fall. Jag går i vanliga tennisskor idag. Så de blev ju givetvis blöta för det kom ju regnskur innan. Så man kanske skulle ha haft ett par Gore-Tex-skor kanske. Eller sina kängor. Jag tänkte det, idag är det så varmt så det behövs ju inte. Gå så på vägen hit så kommer den skur. Men. Jag ska träna på att vara lite blöt om fötterna också. Det är väldigt lätt att hitta här också. Bra markeringar här på lederna och så. Så att det är nästan omöjligt att gå vilse. Man kan gå vilse.
Men då får man nog glömma av att titta. Så, här var ju en liten rastplats. Här kan jag ju ta och laga lite kvällsmat. Slippa göra det hemma sen. Det är bra. En liten biodling där också. Ja, det blir nog bra det här. Vi provar att ta en liten rast här. Toppen. Här fanns ju stolar och bord också. Där får man nog låna. Oj då. Det var inget bra där. Jag fick gå därifrån. Bina hade byggt bo under bordet där. Ja. Vi får se om vi hittar något annat litet ställe här då. Annars var det ju en bra plats här. Nej, jag hittar ingen bra rastplats. Det är inte så roligt att sitta här mitt i skogen. Man skulle ha lite utsikt kanske, eller en liten åker som det var där borta. Men ja, jag får leta vidare här. Annars får jag väl ta någon bänk bort vid parkeringen. Det löser sig. Väldigt fin promenad i alla fall. Mycket fin skogsvandring. Jag var bara tvungen att hänga med lite på skyltningen här så jag inte går fel. Mycket upp och mycket ner. Mycket upp och mycket ner. Ja. En promenad som ger lite styrka. Ja, fortsätt. Då är man tillbaka på vid stugan här då. Så bara. Och vad hittar man här? Här fanns ju vindskydd och en fin rastplats. Så vi får ta vårt fika här då. Det blir bra. Jag krämig fisksås med dillsmak och ris till det. Ja, fantastiskt gott. En liten länk på hur jag gjorde den här rätten har vi där.
Ja, det har varit en fin promenad det här. Jag har synd bara att inte de hade ett sånt här rastställe in i mitt in i mitten. Lite roligare att kunna ha rast innan man kommer till bilen. Nu har vi ju bilen 100 meter ner där. Men man kan inte få allt. Det var i alla fall en väldigt fin promenad. Den ångrar jag inte det minsta. Väldigt fint. Här kommer jag gå fler gånger. Jag hade hoppats på lite mer utsikt över Rya Åsar och ligger ju nere över kammen där borta. Och så har vi ju sjön först där också, så kanske vintertid så ser man lite bättre när det inte är så mycket löv och sånt. Men just nu såg man inte så mycket. Man kunde skymta sjön på några ställen och skymta husen på andra sidan där. Men ja, det var väldigt fint här i alla fall. Kan jag rekommendera. Ja. Jag äter färdigt. Sen går jag över till bilen och sen får man väl åka hem. Klockan är ju ändå 7:15 nu. Ja, härligt med sommaren när det inte blir så mörkt så fort. Det har inte varit mycket folk här heller. Ett par cyklister och det var nog ingen som traskade som jag mötte. Nej, bara ett par cyklister. Det är värre. Det är värre när det är skidspåren är igång, då är det mycket folk här. Jajamän, tack för idag. Vi syns i nästa film. Ha det bra så länge. Hej!